Välsignelsens bägare som vi välsignar, ger den oss inte gemenskap med Kristi blod. Brödet som vi bryter, ger det oss inte gemenskap med Kristi kropp. Eftersom brödet är ett enda, är vi, fast många, en enda kropp. För alla får vi vår del av ett och samma bröd. Vi ber. Tack Gud för att du finns som svar på vår törst och vår hunger. Du möter oss i vår längtan efter gemenskap med varandra. Låt oss bli påminda om den måltid som delas i rättvisans tecken. Den måltid som river murar och bygger broar. I Jesu namn, amen. Vi ber tillsammans om Herrens välsignelse. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.